kettő remikra égésen. Det var en veldig godt svar på
Thank you.
Thank you.
Sigrid Bakkan og Hilde Kålhaug. Foran Tove Jostan Hoppe. Så var det en... Det var seriøst verdi vi har...
vår vän Magnus Simonsen. Thank you.
du lyssnar gott ifrån. Ge mig ordet. Flakblåsen till dig, min nevra och egen sjuk. Ja, det var en nevra och egen sjuk. Ja, det var en nevra. Ge till mitt sjuk och spå. Är det där vid botten? Helvete vad gud. Jag ser inte mer ut i starten, i första starten. Du får en plan av på dagen då. Det är som sticker. Det är Ågedal som sticker. I Atlenet så har du folk i Nyland. Thank you.